som hevur finnur vissar og hann leggur hann á pannuna hjá honum. Og svo hevur Vikingur Ósmekkan til vissar fjóti. Ó, hann fer upp í balli! Hann fer upp í balli! Så är två. Sölve Vattamar driver in i fästa. Här är det Ari. Här är Stolta. Och så är Stolta 2-1. 2-1 till Vucheng. Så är Finnur är om att komma extra. Ska säkert få launcha balten. Så är det Ari. Färs ordentligt här med Aldo Böfärg. Så då skåtar. Och så är det 5-0 till Vucheng. Ja, så är det åter Vikingur som lever åt i Sölvi här i vinstri. Han kommer in i fältet, inlägg kommer in här och så är det åter stång och här är 1-0! Och så kom målet till Vikingur och Ari Olsen som hever... Sen är det Ari som har gjort en... Oj, och så smäckar han! Oj, oj, oj! Åh, det var ett vackert mål, han pumpar in i tvigaren! En fantastisk mål! Tilltempera, Kjotar och Omana. Einar hever flöjde och blåar mot sig. Och så fettler bollen faktiskt och knallar han till och 2-1. Oj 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 oj, en kämpe större mål. Ambjörn kommer väl och kommer han och vinner ut han är det stund och så är det efter Ambjörn. Och jag är Ari och till Finnur och så är det Lukas. Ja, och Elia farligt kvarja för Vikingur för fram i all upp och att han ser att jag tacklingar från Noa och Ari som är lugga vid att färre faser är rekord. Ja, så är det Ari. Här alla basten, att det är fixt. Och till på. Färre basten i fäste. Ja, basten kommer väl i fäste. Sen är det Ari som har gjort en... Oj, och så smäckar han! Oj, oj, oj! Åh, det var ett vackert mål. Han pumpar in i tvigaren. En fantastisk mål. Helt fantastisk mål. Det är näka som hur Emerst Jovicin just sagt nu är det att jag har haft väl runt där innan. Jag kan ska vi inte lojta det efter nutchen kraft och lokal kraft och så. Och drar långs där så är det här. Watching grab ball någon här var inte skift loose så här kunde vi bruka domarskilen. Det är så Ari som går fram vi. Finner ju bollen ett stort där. En jag har ju sen chansen att här kunde jag ha vinnit sen mer på sjuk också. Ja, jag hade Bjarke Nilsson hur långt nu gjort det bättre än Atlant förra lag. Träck in i banan en helt ofärdlig god spelare i hötten. Inte 24, Laval heter inte så länge ut. Saxos Bask, oh, så halvt jag nästan, tror jag säga, att bästa runt nu det.